publik, varmt välkomna hit till Svenska Teaterns stora scen och scenmåndag i kulturaktivismens tecken, drömmar om en bättre värld. Idag firar vi den internationella kvinnodagen och det gör vi genom ett samtal under rubriken Spräcka bubblor, krossa glastak. Jag heter Alma Pöysti och jag är skådespelare, men ikväll kommer jag att fungera som moderator. Och jag är ett fantastiskt sällskap här idag. Här har vi skådespelaren Tuuli Heinonen. Så har vi den absolut pinfärska dekanen för Sibeliusakademin, Emilie Gardberg. Säger jag nästan fel. Välkommen. Tack. Och så har vi medieforskaren och genusvetaren Anu Koivunen med oss på distans. Varmt välkomna allihop. Tack. Tack. Och den här kvinnodagen till ära så ska vi prata om saker som inspirerar oss. Om föregångare, om mod och hur man får mod att ge sig in på tidigare, kanske onåbara områden. Om att ta för sig, hitta självförtroende och nå sin egen kraft och styrka. Vi vill kanske också tala om mjukare värden, om att lyssna, om alternativa sätt att vara stark på. Om empatiskt ledarskap bland annat. Vi får se vart samtalet leder oss. Jag är otroligt glad att ni är här ikväll. Så kommer vi inte nog med det. Vi har också med oss Simon Heger som kommer att läsa citat och tankar ur författaren och journalisten Minna Salamis bok som handlar om filosofi, feminism och jämställdhet. Och den här heter Sensuous Knowledge eller Aisti en visaus. Och Svenska Teaterns egna Emma Meter har översatt den här för oss ikväll. Den här boken handlar också om hur vi kan bygga upp en alternativ värld till det rådande europatriarkala systemet. Spännande. Och ni som publik, ni får jättegärna delta i det här samtalet och kommentera genom chatten på Facebook eller via Svenska Teatern Live. Och Svenska Teaterns publikarbetare Julia Salonen kommer att läsa upp era frågor och kommentarer. Men nu ska vi börja, så än en gång varmt välkomna. Och jag tänkte börja med att fråga att vilka associationer har den här rubriken Spräcka bubblor, krossa glastak väckt hos er? Vill du börja, Tuuli? Jag tänker direkt på något sätt på nutiden och det som vi lever i just nu. Någonting som för mig startar med MeToo-vågen och som bara liksom rullar på. Och någonting som sociala medier till exempel möjliggör på ett helt nytt sätt. Så jag tänker främst på nutiden. Det, nu är tiden då bubblor spräcks. Tack. Ja. Jag måste säga att det väcker hos mig både positiva och sådana just bubblande och glädjande känslor. Men samtidigt så är både ordet spräcka och glastak och krossa. De är alla sådana, de är ord som kräver en viss aggression. Och det kanske också lite får mig att tänka på den tid vi nu lever i, där vi utöver de här, idag talar vi om kanske om främst om kvinnor, men det är minsann inte de enda glastak och bubblor som vi nu håller på att spräcka i samhället, och vi spräcker väldigt många just nu och emellanåt till och med i så rasande fart att det är svårt att hänga med för många. Och det där, jag tänker att det är både positivt, men det kan samtidigt vara jätteomstörtande och jättesvårt. Och det kan också vara personligen svårt att hänga med i förändringen och att inte vara en av de där som håller tillbaks. Mm. Tack. Det var det, Janu. No, jag tänker, det var väldigt klokt sagt av er båda. Men jag tänker på två saker kanske. Jag tänker först på det att krossa glastak eller spräcka bubblor måste man göra om och om igen. Så det räcker inte en gärning eller en aggression, utan det kommer vågor, och det är någonting som man så här 50 plus inser att det händer, och att det finns en väldigt lång historia bakom varje framsteg, vare sig det handlar om kvinnor eller andra så att säga marginaliserade gruppers framfart i samhället. Men sen tänker jag också på någonting som är så där, tycker jag, årets stora nyhet, och det är det att eftersom jag är filmforskare till min bakgrund, så jag tänker på att 4 av 5 regissörer i bästa Jussi-staty för regi i Finland är kvinnor. Det är helt otroligt.
det är någonting som gör en så där bubblande glad. Det är ett undantag, det kommer kanske aldrig hända igen. Det liksom finns många faktorer som förklarar, men att det är någonting helt otroligt fantastiskt. Ja, jag håller verkligen med dig. Jag tänker också på just det här med bubblor och glastak, att det är också någonting som är på ett sätt osynligt. Och ibland märker du att du har krossat dem eller spräckt dem först efteråt. Att vilka också så där osynliga strukturer, saker som det är svåra att sätta ord på. Vad är det där motståndet? Jag tänker själv att jag är en privilegierad människa som är född 1981 i Finland. Bara en sån sak och är vit, en vit kvinna. Men det finns liksom så många bubblor som jag kan spräcka både för mig själv och andra. Och hur jag liksom, vad är mitt ansvar i att vidga min värld? Och också liksom se, inte vara historielös utan också förstå att jag står på andras axlar. Och det är många som har gått de här vägarna före mig. Så en sån medvetenhet tycker jag liksom jag försöker så där nära. Och så misslyckas jag med den hela tiden och så får jag igen liksom komma på det. Försöka hållas aktiv. Jag tänkte Simon att vi skulle gå vidare med Minna Salamis bok. Om du vill läsa det första citatet. Varsågod Simon. Tack. Det talas ibland om kunskap som om det vore en neutral term. Då kunde man lika bra tänka att män och kvinnor ser lika på skönhet. Eller att makt betyder samma för svarta och vita människor. Kunskap har förstås i sig själv inte ett kvinnligt eller manligt kön. Och den är varken svart eller vit. Trots det skapas kunskap oftast ur den vita mannens synvinkel. Och kvinnor och män med en annan etnisk bakgrund upplever den på ett annat sätt. Jag citerar Morrison. Narrativet är ett sätt att strukturera kunskap. Narrativet, eller berättelsen, genom vilken kunskap gestaltas på, är samtidigt fröet och frukten av kulturen som den bygger på. Näringsrika frukter fås genom att odla enastående frön. Trots det försöker man ofta få en allt större skörd av samma gamla ogräs. Manliga normer tvingas in i kvinnors liv och den så kallade amerikanska drömmen i alla samhällen. Flickor uppfostras att likna män, men pojkar ska inte bli som kvinnor. Det är inte konstigt hur nedvärderad kvinnligheten fortfarande är oavsett de feministiska ansträngningarna. Att kvinnor fortfarande blir arga om man säger att de beter sig som kvinnor. Eller att de känner stolthet när man säger att de beter sig som män. Rakt på sak. Om man har som mål att vara som en man eller motsvara idén av maskulinitet ligger målet inte så värst högt. Män är på samma sätt förslavade av samhällssystemet och tvekar inför att kritisera det eftersom systemet förstärker illusionen som uppstått av dem själva. I verkligheten är många män drabbade av oförverkligade begär. Fast i tävlingsinriktade ekorrhjul, sexuellt behövande och ett alarmerande antal av dem har benägenhet för självskadebeteende och otillfredsställt maktbegär. Både kvinnor och män borde avvisa maskulinitetens fängelse. Kvinnor har inget gemensamt sätt att äga kunskap, men ett som är säkert är att kunskap bunden till kvinnlighet utmanar den patriarkala kunskapen. Faktum är att när man skriver om synvinklar med svarta kvinnor och Afrika i centrum är det omöjligt att undvika att bekämpa den rådande världsordningen. Tack Simon. Vilka tankar väcker det här? Det är förstås avancerade resonemang men känner fria att reflektera som ni har lust. Jag kanske vill säga att jag upplever själv att väldigt mycket så har man ju fått den feedbacken
som yngre nu för tiden tar jag kanske inte mera emot det, men just det här med att man ska bete sig lite lugnare och värdigare och kanske inte vara så entusiastisk och inte visa så mycket till exempel uppskattning eller iver och sånt här, just för att man ska vara mera manlig och för att man då på det sättet också är mera övertygande. Och det där, och många kvinnor, det finns ju alla möjliga sådana här just om att hur man gör sin röst lägre när man vill verka som att man ska ha mera pondus och sånt här. Och det där. Och jag faktiskt hade sen en upplevelse när jag studerade i USA och jag hade en professor i ledarskap som var alldeles fantastisk och han var man. Och det där, han var mycket, mycket gammal man i Finland, så skulle ingen professor mera, han var långt över 80. Han hade jobbat med att undervisa företagsledare, oempatiska företagsledare i hur de skulle få kontakt med sin personal i en jättestora bolag. Och han gjorde nu, alltså det här var hans sån här liksom pensionärsjobb, att han sen höll en kurs i år eller något sånt här. Och då sa han åt mig att det där är din styrka, att du är liksom, att du är utåtriktad och positiv och glad, och också om det emellanåt skulle betyda att du blir illröd i ansiktet och du liksom, vet du, brister i gråten eller någonting, så det är det som också gör att du får människor med dig, det hela den här mjuka empatiska sidan. Och han sa att det är också det som kommer att göra dig till en stor ledare eller något sånt här, som var helt jättefint så där, om man nu ser det på amerikanska så är det så där, och det här liksom börjar med mig, att då tänkte jag att nu så ska jag våga vara sån som jag är. Och det är ju en sån här sak som, det här var nu väldigt personligt, men det är otroligt igenkännbart det här med hela den här maskulina rollen. Och i det här skedet var jag alltså redan 32, att det här är inte så att jag studerade där när jag var liten flicka, då hade jag redan ändå jobbat en hel del och ofta upplevt på något sätt att jag kanske var lite too much någonstans. Hade du då jobbat med att liksom bli av med det här, om du har haft just ledarskapsutbildning eller sånt, att du måste jobba ner, tona ner liksom saker? No, kanske min tanke i något skede att jag på något sätt skulle bli mera så som normen eller någonting i den här stilen, att jag skulle liksom kunna ta mig själv och låta andra ta mig på något sätt mera på allvar. Men det var nog tack vare honom och sen tack vare jättemånga fina exempel som jag har haft i min egen närkrets som sen har visat på det där att man kan vara på många olika sätt. Men trots det så jag har blivit tillsagd att du måste vara annorlunda för att du ska bli tagen på allvar. Och det har också hänt åt mig i 30-årsåldern, att det är inte liksom, nu är jag redan en bit förbi där redan, att jag tror inte att jag tar sånt skit mera, men det, ursäkta nu. Hur är det med er andra? Vill ni haka på? Jag känner själv jättemycket igen det du säger. På något sätt tänker redan i lågstadiet var ju det där att man skulle inte kasta som en flicka, att det här, man kastar en boll så här underifrån var ju pinsamt, utan det skulle vara så där. Och det var liksom pojkkastet var det här och flickkastet var det här. Och, alltså alla möjliga saker som var på något sätt stämplade i. Pojkar gör si och flickor gör så, och det ena var dåligt och det andra var bra. Nu är det där tävlings. Och jag ville absolut inte vara som en flicka, så jag kastade liksom så här hela tiden då. Det har Laura Ruohonen skrivit om jättebra i pjäsen Drottning K till exempel. Ja, hur är det? Jag tänkte på det där i Salamis text, det som handlade om kunskap och hur den kunskap som har värde, som tillskrivs värde idag. Och eftersom det som egentligen hela texten som vi hörde handlade om på genusvetenskapiska, alltså någonting som jag själv också undervisar och forskningsområdet där jag befinner mig delvis, så som man talar om situerad kunskap, att kunskapsproduktion är alltid liksom situerad, att den måste tolkas också i förhållande när den är producerad under hurdana liksom vetenskapliga och samhälleliga och kulturella former, och att den kunskapen är väldigt viktig, att kunna tolka kunskap och kontextualisera kunskap. Men det är ju inte någonting som är lätt att tala om idag, eftersom vi lever i en tid då det är väldigt mycket disinformation och komplottteorier och allt möjligt. Så det, just nu lever vi ju en tid då siffror och modeller och att räkna och liksom idéer om absolut fakta och exakthet är det som så att säga kunskapen, ja, kunskap ska vara det. Så vi just nu lever vi en tid då det är väldigt svårt att så att säga idealisera
situerad kunskap, även om vi har vetenskapsfilosofiska diskussioner haft i flera årtionden om just precis detta. Och det är någonting som jag tänker på ofta, eftersom på många områden där det bedrivs alltså forskning där man försöker studera kunskapsproduktion i förhållande till genus, sexualitet, etnicitet eller liknande aspekter, så där görs mycket kvalitativ forskning som är tolkande och som inte alls är exakt kunskap. Så det var liksom tankegångar som det här textutdraget väckte hos mig, att just nu lever vi i en väldigt specifik tid. Just det. Vi kommer att fördjupa oss mera i Salamis text här. Kanske egentligen nu kan vi gå vidare med nästa citat. Varsågod, Simon. Berättelser blir sanning och kunskap blir materia. Den dualistiska världsbilden skiljer materia från berättelsen, men berättelsen eller narrativet är den materia som människornas världsbild grundar sig på och som sedan omvandlas till konkreta föremål. Böcker, byggnader, gränser och så vidare. På samma sätt omvandlas kunskap till materia i människokroppen. Den första strukturen som formas i människoembryot är ryggraden, och på samma sätt är kunskapen ryggraden för alla andra livsformande tankar. Det som en människa vet syns i henne, i hur hon rör sig, dansar, älskar, i vad hon känner, liksom i luften hon andas, i trädens välmående, maten hon äter och i ideologierna som stöds. Tanken på att verkligheten kan förklaras på bara mätbara grunder är väldigt farlig. Vi förhåller oss nu för tiden stelt till kunskap. Kulturen törstar efter humanistiskt tänkande som Sahara efter vatten. Ju mer maskinlikt samhället blir, desto fler samhälleliga problem uppstår, som i sin tur kräver definitioner baserade på mätbar kunskap. Oförmögenhet att lyssna är att kväva känslor och är samtidigt förödande, för det åsidosätter verkligheten. De våldsammaste människorna är oftast män, vilket beror på att män blir lärda från början att kväva sina känslor. Kvävning av känslor leder alltid till våld, fysiskt och icke-fysiskt, mot en själv och mot andra. Tack. Jag tänkte, det finns ju en sån här tanke eller en teori som säger att kvinnor, när de liksom blir självkritiska eller arga, så riktar de sitt våld liksom inåt mot sig själva, och det blir liksom självskadebeteende. Medan män då, om man generaliserar, riktar det liksom utåt, och den här våldsamheten liksom tar sig, ja, får ett utlopp på andra. Och jag vet inte om man kan hålla på, ja, kan man hålla på att generalisera på det här sättet? Det är förstås forskning också bakom de här sakerna, men det var en sak som jag tänkte på apropå den här texten om våldsamhet. Jag upplever på något sätt att det, när jag tänker på mig själv som en kvinna, så är det ofta som jag upplever att jag inte passar in i det facket som är stereotypt kvinnligt. Och så att jag har ganska svårt med det där att man generaliserar och att så här gör kvinnor och så här gör män, för att jag tycker att det sällan stämmer in på mig, och att jag har en hel liksom båge av egenskaper i mig som anses kanske ibland vara kvinnligt eller manligt, men som jag själv upplever att inte nödvändigtvis är det, utan det är bara en del av mig. Så jag kan ha svårt med det där att generalisera på det där viset. Ja, är det mer andra? Jag tycker det är helt ljuvligt att det liksom på något sätt rucklas upp hela det där tankesättet på något sätt, att hur, att, och redan bara under ändå mitt förhållandevis korta liv så hade det hänt helt otroligt stora liksom med hela det här att vad som är kvinnligt och manligt, och fortfarande finns det säkert otroligt mycket ideal och många som
fortfarande fostras på något visst sätt, men det där också att det finns en helt ny sorts sån här öppenhet och att det där, man på något sätt kan dela så här. Ja, jag vet inte vad man kan säga, kan man dela med sig, men det där att man kan på något sätt liksom tänka sig att man kan ha de här båda sidorna och också den här tredje sidan, den varken manliga eller kvinnliga på något sätt är neutrala, att det där, tänka nog att det liksom är någonting, alltså absolut ingenting, ja, hur kan jag nu säga utan att inte säga fel, alltså jag älskar kvinnlighet på många, många olika sätt, men det där liksom att man inte mera behöver tänka sig att vi måste ha någon sorts modell, så det tycker jag tycker det blir allt starkare hela tiden. Men kanske bara, sådär som jag nu sa kanske tidigare, att jag är så otroligt positiv av någon märklig orsak idag. jag tänker att jag, det här är en väldigt intressant fråga att diskutera. Jag blev själv, för att vara personlig, så jag själv blev feminist under 80-talet och 90-talet och då kändes det ju just att det var bara utvecklingen var sådan att möjligheterna utvidgades och olika skillnader bejakades och det fanns en idé om att könsnormerna eller genusnormerna kan uppluckras i grunden och att samtidigt så intersektionalitet som det heter så växte fram som idégrund och tanken att man måste just betrakta alla identiteter som vägkorsningar eller väldigt situerade kroppsligheter och varande var väldigt stark. Och för mig har det varit liksom en stor chock den här misogynin och kvinnohatet som med digitaliseringen har blivit så synligt. Som filmforskare, medieforskare, kulturforskare så jag brukar ofta säga att om någon hade sagt till mig på 80-talet att det kommer en tid då människor med sitt eget namn skriver e-post eller skriver på sociala medier könsord och försöker tvinga kvinnor tillbaka till att vara liksom i likhet med vissa genitalier eller vissa liksom sexuella roller och att liksom hatiskt då sprida detta. Och att det förstås är inte majoriteten av människor men att det blir så kulturellt synligt. Så det är väldigt svårt att hantera de här parallella verkligheter. Alltså den här, just det som Emilie talade om att utvecklingen och anammandet, alltså nedmonteringen av strikta genusnormer. Fantastiskt. Men sen samtidigt det här att tvinga tillbaka kvinnor som gått över gränsen till att vara någon, alltså just det här våldtäktsspråket och våldfantasier och dick pics och allt sånt som ändå har varit senaste 10 åren någonting väldigt synligt i kulturen. Det är ett jättehårt klimat och ett våldsamt klimat, verkligen. Hur gör ni för att hitta mod? Och just hur håller du dig så glad, Emily? Nu är orsaken till att man håller sig glad är det att det hela tiden händer så jättemycket positivt. Att man också sen i något skede av det här livet har märkt att man kan påverka. Alltså att man kan själv vara en sån här vehicle for change, vad heter det, förändringsredskap. Vet jag inte. Men det här att man tänker att man på något sätt, och det att man har fått så mycket av så många människor för att just då stärka det där att jag vågar och jag kan höja min röst när det behövs, fast det skulle vara många män som pratar i rummet och så vidare. Så det där på något sätt det där att man vågar göra det, att nu är det ju de sakerna som sen gör att kvinnor orkar på nytt också om det emellanåt fortfarande händer att det finns såna rum som inte är liksom riktigt tillgängliga eller inte alls för oss. Jag vet inte om jag är så modig. Alltså, för att jag tänker att jag ser otroligt mycket upp till alla aktivistkvinnor som för vår sak vidare och som gör stort arbete. Men jag vet, eller jag, liksom, jag är också medveten om hur mycket skit de får för det. Och jag har inte själv kommit så långt i mitt mod att jag skulle på något sätt gå in och vara, börja driva saken. För att jag tror att det kan också vara väldigt, väldigt tungt och väldigt skrämmande och ja, som sagt, det är väldigt våldsamt där ute. Och
man vet inte, det är mordhot och grejer och det jag tycker är väldigt skrämmande faktiskt. Så ja, på det sättet vet jag inte om jag är så modig. Fast samtidigt tycker jag att det där, just när du säger liksom att jag vet inte om jag är så modig, eller jag har tänkt på det där med till exempel med ledarskap, sådana ledare som jag nu för tiden har allra mest förtroende för är sådana som kan säga att jag vet inte, jag ska ta reda på det här, jag återkommer, och som inte står där och låtsas att de vet för att de måste hålla på den där maktpositionen eller den där hierarkin. Och jag tycker det är helt underbart när någon säger att jag vet inte, det här ska vi ta reda på, och förhålla sig på något sätt ödmjukt. Det tycker jag är modigt och inspirerande. Jag tror att för att säga så måste man vara väldigt trygg i sin roll. För det är ju också någonting att, jag tänker, det här med att vara modig eller vara rädd eller orädd, jag tror att det har väldigt mycket att göra med, förstås det finns personligheter, men också just det här att har man resurser, har man råd med det, att stöd, är man liksom en del av en organisation eller är man helt själv, alltså är man, det som jag också i vår forskningsprojekt där vi studerar offentliga yrken och digital vardag, till exempel för politiker eller för skådespelare. Det är våra två grupper som vi nu har arbetat med. Så en sak som är väldigt avgörande är den att när har man grupper omkring sig, är man ensam, har man stöd om det händer någonting, får man liksom förstås den där reciprociteten att får man gensvar för sina idéer, finns det andra, är man, hur ensam är man om någonting händer? Det finns många politiker idag som behöver ha, som jag kallar för sådana somejoukot, sociala medier trupper. Alltså man måste ha som rutin att man städar sina sociala medier väggar, sitt flöde. Det är riksdagsledamöter som har någon som hela tiden putsar e-post och alla 1000 olika kommunikationskanaler. Det drabbar olika människor olika, men att vara då till exempel en aktivist utan nätverk liksom, och sen drabbas av något, så jag tror att då är det, kan man då diskutera mod? Eller ska man diskutera resurser? Vem som har resurser, vem som har möjligheter, vem kan känna sig så pass trygg att man vågar stå emot, vågar ta de här steg som krävs för att liksom, ja, krossa glastak och spräcka bubblor. Det tror jag, jag känner jättestarkt igen det du säger, att man är inte ensam, känslan av att inte vara ensam och kanske också att ha på något sätt intakta förebilder. Känner jag att det är jätteviktiga för dem, den jag är idag, vilka människor som har varit med och byggt mig, som man går helt personligen till min mamma till exempel, som jag är jättetacksam för, och också min mormor och min farmor, liksom de här helt den närmaste kretsen som var, alla hade yrken och var mammor och starka formulerande kvinnor som inte på något sätt, ja, men som tog både livet och sig själva och varandra på allvar, och också med en stor dos humor för den delen. Men, och sen har jag tänkt på att också det att jag till exempel, jag blev student samma år som Tarja Halonen blev president, och det här tror jag har varit alldeles avgörande för mig som ett på något sätt konkret bevis på att en kvinna kan faktiskt bli vad som helst här i Finland, och jag kan liksom inte nog uppskatta att jag fick bli student just det året, och det tänker jag också på nu när vi har en kvinnlig statsminister, Sanna Marin, att vad hon inte betyder för unga flickor och kvinnor idag, att den positionen innehas av henne. Det, sånt tänker jag på. Hur är det med era förebilder? Vad har ni i bagage? Jag måste i det här skedet nämna Elisabeth Rehn. Jag kommer ihåg, jag vet inte vad det var för sorts, det var någon sorts sån här frivillig arbete som jag hade en kompis vars pappa det där höll på med SFP, och sen var
var det där, det var just då under den här tiden då när hon var presidentkandidat och det var någon partidag eller någonting och vi skulle kopiera, jag var i gymnasiet, vi skulle kopiera papper och dela ut och sånt och sen hade jag liksom hela dagen gick jag omkring och tänkte att tänk om jag skulle få komma i närheten av henne, tänk liksom att, för att det var på något sätt allt det där jobbet som hon dels hade gjort och sen det här, hon var ju ändå en sån där verklig glasstakspräckare för sen tack vare henne så tror jag sen att det var möjligt för Tarja att komma igenom och sen det där ögonblicken jag sen faktiskt fick vara på en så här, på den tiden tog man ju inte selfies men ett fotografi med henne. Ja, alltså det var liksom helt sådär, jag tänkte att åh, vilken människa, att nog är sådana de här våra rollbilder är helt otroligt viktiga. Och nu när man såg det här underbara foto med de här på penkisdagen, de här som hade klätt ut sig till Sanna Marin, de här fem tjejerna. Det var liksom helt, det var helt ljuvligt. Jag var riktigt liksom så här, nåja, som jag sa, ibland blir man lite rörd, men det var faktiskt helt jättefint. Tänkte jag, tänk vilket intryck hon har gjort på kvinnor, att det liksom är nog helt, och det har jag ju sett nu sen när jag nu tidigare har jobbat i England, så det var liksom helt amazing. Genast det att hon hade blivit vald så blev jag uppringd från BBC för att komma till Women's Hour som är ett jättestort radioprogram, feministiskt radioprogram, och det var därför att vi hade en kvinnlig statsminister så fick jag komma och berätta varför Finland är så fantastiskt, och det var liksom, det var så här liksom gick det. Och det var det, på något sätt den effekten som det här på resten av världen. Det är klart att vi sen inte får sluta jobba bara för att vi nu har fått det ganska bra just nu. Men det är det där. Men det är en helt fantastisk sak som ger mycket åt oss alla, tror jag. Förebilder. Jag tror att min främsta förebild har nog alltid varit min mamma och kommer att vara det. Och det är nog tack vare henne som jag på något sätt besitter den självsäkerhet som jag har. Också, jag upplever att jag är väldigt trygg i mig själv och så där självklar. Och det har jag nog min mamma att tacka för. Och sen var det ju nog, som barn så var det ju en stor revolution när Spice Girls kom. För det var liksom, det var den första kvinnan, Mel B då, som såg lite ut som jag, som uppträdde. Och det har varit stort sen barnsben. Jag har alltid tyckt om att uppträda och showa framför människor. Så det var en ganska häftig grej när jag insåg att där på MTV hoppar nu den här kvinnan runt. Och det kanske kan vara jag någon gång. Så det kändes stort. Och någonting som, sådana förebilder var det inte så hemskt mycket om under barndomen och ungdomen. Men det som jag tycker är underbart med nutiden och sociala medier, att man får tillgång till så mycket mera. Man får information om människor och det att jag idag kan ha finländska förebilder som ser ut som jag eller som har liknande härkomst eller så. Så det tycker jag är helt underbart. Det finns ju massor nu för tiden. Ruskattytöt, Koko Hubara. Som kommer ut med en ny bok senare i vår. Är det sant? Ja. Underbart! Så, jag tänker att liksom, det finns mycket dåligt där ute på sociala medier, men det finns också mycket bra. Och en bra grej är att jag tycker att jag får en ny förebild varje vecka. Och de slängs åt mig via sociala medier. Och där är ju, det fina är att man ju komponerar sin egen profil och sin egen vägg så att allt det där dåliga hålls utanför. Jag har skapat min egna bubbla som ingen får spräcka. Just det. Jag har en känsla av att du själv nog är på god väg att vara en förebild för många också. Det är jag ganska säker på. Hur är det med dig, Anu, och förebilder? Visst har förebilderna varit väldigt viktiga. Jag tänker på att jag har förebilder för olika saker. Men om jag tänker på universitetsvärlden så jag har haft, jag ska inte namnge några personer, men jag har haft en viktig mentor i Finland som också har varit en viktig person för att jag uppmuntrar överhuvudtaget, men att som inte är, har varit någonsin min handledare. De här personerna har varit liksom, eller hon hade ingen formell roll i den meningen, men det där uppmuntrade att passionerat forska vidare och ta an de möjligheter som kom fram
och på något sätt också våga gå över gränser, det vill säga praktisera interdisciplinaritet. Jag är ju konstvetare till utbildningen och sen har ändå vågat mig. Nu är jag professor inom samhällsvetenskaplig fakultet och har jobbat med forskare, historiker och andra, så jag tycker att jag har fått det har jag genusvetenskap som interdisciplinär fält och bra mentorer att tacka för att jag har vågat, för det liksom är ju så att man, det går inte alltid galant och att man får liksom rättfärdiga sig själv och när man faktiskt går över gränsen till andra områden, men att interdisciplinaritet har varit väldigt viktigt för mig. Och sen en annan sak är det att jag levde en tid i Stockholm och fick jobb där vid Stockholms universitet och hade där en annan mentor som sen var helt annorlunda till sin personlighet, men som lärde mig andra saker, att hur man fungerar vid, hur man jobbar vid universitet och hur man ska överleva universitet, skulle jag nästan säga. Och så ser jag på många mina kollegor numera. Vi är ju liksom, det är ju 30% kvinnor som är alltså full professors vid finländska universitet idag. Så vi är fortfarande i minoritet och jag gör mitt bästa att liksom försöka uppmuntra andra också att bereda möjligheter för yngre kollegor och juniora forskare för att de ska kunna meritera sig och på det viset uppmuntra dem att både förstå universitet men också utveckla sina egna passioner och sin egen personlighet. Vad tror du att det finns för motstånd i att varför är det så få eller då färre som gör det eller vågar sig in på att bli forskare eller så här? Jag tänker ju att det finns ju en klar sån här hierarki vid universitet att det finns större andel kvinnor bland studenter, bland lektorer, bland till och med liksom sån här tenure track professors, så kvinnor är där väl representerade, men att det är en lång väg. Det har liksom gått, siffrorna har ju gått upp kraftigt, men det har krävt medvetna satsningar. Att själv blev jag professor i Stockholms universitet 2012 och det var ungefär samtidigt som Stockholms universitet började dela stipendier till kvinnliga forskare för att de skulle snabbare uppnå docentur när de upptäckte genom forskning att i själva verket undervisade kvinnor som hade nyss doktorerat så mycket att de hann inte meritera sig för att bli docenter. Och därför fördröjde deras liksom framsteg också mot professurer. Så det kräver medvetna plan och åtgärder för att försöka påverka de här strukturer. Att, det går ju inte att generalisera, det finns olika sorters män och olika kvinnor och det ser lite olika ut inom olika discipliner, men det finns en viss sån här, det finns en risk för kvinnor vid universitet att man så mycket vill göra sig till lags och vill vara nyttiga och göra sig oersättliga så att man tackar ja till alla småjobb efter att man har disputerat eller vid tröskeln till disputationen, så att ens meritering som idag bör ske väldigt snabbt i rasande fart jämfört med tidigare årtionden, den fördröjs och då liksom kör andra förbi som är mer strategiskt. Så mentorskap har blivit ännu viktigare vid universitet, eller det är idag ännu viktigare än det var tidigare. Mycket strategiskt tänkande behövs och mentorverksamhet är viktigt här. Mm. Emily, halleluja, vad fint. Jag ville bara säga. Tack, det var jättefint. Du gav mig ny inspiration till att ta itu med lite saker här. Jag funderar på det här med när du var stipendiat i Washington. Är det på något sätt kopplat till det här? Alltså, hur kommer det sig att du sökte dig vidare dit?
No, det där, jag har en sån här världsförbättrartanke här någonstans i mitt huvud, att utöver det att jag vill jobba med kultur och jag vill främja människors möjligheter, så vill jag också på något sätt tänka att vi har en möjlighet att förändra hela samhället med det vi gör. Och det där, och det är nu en sån här sak som jag sen då när jag, efter att jag hade jobbat en ganska lång tid på Åbo-orkestern och vi hade gjort mycket projekt, och jag upplevde att det var jätteviktigt att ta ställning i samhälleliga frågor som en konstinstitution, och att man kunde göra en stor inverkan och att man också kunde påverka kanske ett sånt publikskikt som inte annars kanske just fanns, till exempel just då en äldre publik som kanske då inte hängde där och var jätte med i alla sådana här sociala medier och alla Black Lives Matters, och det fanns inte då ännu, men dess föregångare. Så det där, på något sätt sen den där tanken att hur kan man påverka människor på ett brett plan, till exempel genom att göra en sån konstnärlig programmering. Och därifrån så kom det sen den här tanken att fara dit och att lite, jag är egentligen ingen forskare till sinne, men liksom det att kunna sätta mig in i hela det där, och till exempel att hur man i USA har använt sig av musik och kulturella yttringar för att skapa människovärde och jämställdhet. Och det där, och det är sånt helt jätteintressant som jag förstås hoppas att jag kan också fortsätta med. Och som jag tror att vi har en stor roll nu i universiteterna i Finland att på något sätt förmedla det där. Att med den här, det som du nu talade om här tidigare, just det här att via fakta och kunskap, men sen att också kunna förmedla den på ett sånt, inte nödvändigtvis alltid så fakta- och kunskapsbaserat, utan också kunna förmedla det emotionellt och så här på något sätt tillgängligt. Så det tycker jag är eller det är något som jag hoppas att jag ska kunna på något sätt vara delaktig i. Ja. Tuuli, du vidareutbildade dig också. Först gick du i Vasa på en 4-årig teaterutbildning och så gick du magisterutbildning i Helsingfors. Vad var det som gjorde att du ville söka dig ännu vidare? Det kändes nödvändigt. Om man vill jobba som skådespelare i Finland så krävs det nog nästan. Det krävs inte, men det är mycket lättare att ta sig fram med magisterspapper helt enkelt. Och sen råkade det sig att det blev möjligt, man kunde inte på flera år söka till enbart i magistersutbildningen på svenska på teaterhögskolan. Och när det blev möjligt så tänkte jag att nu eller aldrig. Och så gick det bra. Just det, men ja, så att teaterhögskolan är fortfarande lite av en tröskel. Det är nog det, ja. Ja, det är nog en sån... det är också hur utbildningen är uppbyggd på det sättet att man får jättemycket kontakter på plats där. Mm. Och det är sådana kontakter man skulle få jobba för ganska mycket om man inte går själva utbildningen, eller har inte in foten på skolan. Så att på det sättet blir arbetsmöjligheterna nog mycket, mycket bredare när man väl har fått gå där. Just det. Mm. Så upplever jag. Jag är ingen... Det här är ingen absolut ingen sanning, men så har jag upplevt det. Ja. Ja. Jag tänker att vi ska gå vidare och lyssna på Simon som läser ur Minna Salamis bok. Men jag tänkte nu påminna er som följer med det här samtalet. Ni får hemskt gärna kommentera eller fråga oss saker via chatten. Julia sitter här beredd. Men varsågod Simon. Vi behöver en syn på kunskap som sammankopplar kreativitet och rationalitet. Det kvantitativa och det omätliga. Det intellektuella och det känslomässiga. Utan känsla blir kunskap unket. Utan intellekt blir det ungefärligt. Vi behöver ett förhållningssätt där klokhet inte mäts enbart genom tekniskt vetenskapligt kunnande eller på basen av BNP, utan också på basen av hur etiskt ett samhälle utvecklas. Vi behöver kunskap som berör likväl på insidan som utanpå. Sinnenas kunskap. Med sinnenas kunskap menar jag inte sensuell eller sinnlig. Sinnlighet har att göra med kroppslig lust och sinnesupplevelser av njutning. Vare sig upplevelserna skapas av känsel, smak, syn, lukt eller hörselsinnet. Medan sinnenas kunskap är mycket mera. När någonting baserar sig på sinnenas kunskap påverkar det, utöver sinnena, hela vårt varande, medvetandet,
kroppen och själen. Böcker bär på sinnenas kunskap. Man kan se på dem, röra dem och känna deras lukt. Man kan lyssna på en ljudbok och bokens ord kan rullas på tungan. Böcker är påtagliga föremål som det finns olika sorter av. Gamla, sådana med hårda pärmar, handbundna. De väcker tankar, är terapeutiska. De har möjlighet att förändra djupt rotade tankesätt. De har en övergripande påverkan på läsaren. Svårigheten ligger egentligen i det nuvarande fragmenterade sättet att strukturera kunskap, som inte möjliggör problemlösning på grund av att det åsidosätter upplevelsen av verklighet. Skolsystemen har styvnat i sina mönster. De lär oss hur vi kan omvandla hjärnan, men inte hur vi kan omvandla psyket. De förklarar hur vi kan skapa utvecklade samhällen, men inte hur vi kan bli utvecklade medborgare. De påstår att känslor, hur betydelsefulla de än är, inte kan förklara vår existens. Istället för att människan skulle leva i kunskapens tid, omringad av ett rikt flöde av synpunkter, är hon således inkapabel att lösa viktiga problem såsom samhällelig orättvisa, sexism, rasism, diskriminering baserad på samhällsklass, artförtryck, klimatförändring, fattigdom, rastlöshet, psykisk ohälsa och ensamhet. Oberoende av samhällets utbildningsnivå eller utvecklingsgrad orsakar dessa problem förtvivlan och splittring överallt. Antingen är problemen som behandlas fel, eller så behandlas de på fel sätt. Själv tror jag på det senare. Själen fattas från skapandet av kunskap. Själen fattas från skapande av kunskap. Vad säger ni om det? Det här på något sätt slog rakt i solar plexus på något sätt. Jag tänker, bara det att komma hit idag och så här, vara med i den här diskussionen har känts liksom svårt, för att jag upplever att jag har för lite kunskap om saker. Vem är jag? Har jag någonting vettigt att komma med? Och det är jättefint att höra en sån här text. Och dessutom att liksom vara i en diskussion med en dekan och en professor, och man är så här, att vad gör jag här? men jag har liksom aktivt arbetat med det där att jag besitter en hel del kunskap bara av att jag har levt mitt liv. Och sen är jag otroligt öppen att lära mig mer, och det är därför också jag vill komma hit, för att höra alla er prata. Men ja, jag tyckte det var väldigt fint skrivet. Ja, och intressant och underbart att någon skriver så här. Jag tänker att det som du och jag som är skådespelare jobbar mycket är att vi forskar i vad det är att vara människa. Mm. Och ibland har vi inte så mycket titlar. Men vi får ju erfarenhet av att liksom insupa öden och leva dem i varenda cell i våra kroppar. Ja. Och det är också en sån där osynlig kunskap som man kanske skulle kunna kalla för själens kunskap. Och vad det han läste just i början där uppe att kunskapen syns i hur man syns på människan och syns på kroppen och hur man dansar. Och det hoppas jag, men det låter otroligt fint, och jag tänker lita på det. Mm. Sen tror jag att det också är jättebra att en dekan och en professor och vem som helst kan prata med varandra. Absolut. Och det är just därför det är så bra att hitta sådana här sammanhang där vi hittar våra gemensamma nämnare och delar våra erfarenheter som är olika. Jag måste tänka att det är lite skrämmande för en professor och en dekan att vara på samma scen som två skådespelare. För det också. Verkligen. Så nu sitter vi här allihopa. Jag är livrädda. Men själens kunskap, i vilka jordar faller det hos er, det som Simon läste?
Alltså, jag tycker det är otroligt rörande det här och kanske det är samtidigt skrämmande just det här med att det skulle synas i kroppen, det som du talar om. Så just det där är väl just den här rädslan, att syns det i min kropp att jag någon gång inte är på något sätt tillräckligt just då kanske det här maskulina då, eller vad vi nu då tycker stereotypt ledarskap, att det där kanske är en sån här sak, att det syns så mycket i kroppen hur man är på ett sätt och man kan liksom inte riktigt, man kan inte göra någonting åt sin egen hud och sin... sina allting, svettningar, jag vet inte vad man nu talar om det där. Men det är liksom på något sätt, det är ändå en sån här, ja, vi är en del av det här, hela det här. Men kanske det då nu i det här sammanhanget måste jag på något sätt tolka det så att det är positivt att det syns i kroppen. Att det liksom är en rikedom att, att det syns. Men det där, ja, det var otroligt berörande text. Ja. Jag kanske närmar mig den här frågan så där forskarmässigt på det viset att jag tänker att sociologer och kulturvetare talar ju om någonting som heter reflexivitet, att dess, det har blivit väldigt centralt speciellt idag när vi lever med sociala medier och där alla yrkesgrupper behöver också ha någon typ av offentlig persona. Alltså att vare sig det är LinkedIn eller sen är det sådana gråa zoner, sociala medier, konton på olika plattformar där man ska kanske berätta vilken kolumn man har skrivit eller vilken produktion där man spelar eller är med och göra liksom marknadsföra, men också sen nätverka med sin omgivning, vara i kontakt med vänner, bekanta, olika, alltså att det är väldigt mycket reflexivt arbete som var och en av oss i dessa roller måste göra med sig själv. Alltså att den där, jag tänker att det syns på oss också, den där reflexiviteten. Om man vill så att säga, det här är väldigt begrepps, liksom, svår, sofistikerad konceptualisering, men vi kan tänka på mode som ett exempel på reflexivitet. Att klädsel är ju förstås någonting som kan tolkas utifrån det här. Att vilka signaler som man sänder, hur liksom är man i sin kropp och hur är man i rum och tid och vilka små liksom, vad berättar man om sitt sätt att vara genom bara att vara med det som är vardagligt på en. Men att just med sociala medier tycker jag att det är inte någonting som har fötts med sociala medier, men sociala medier har gjort det synligt för oss alla på ett helt nytt sätt, den här reflexiviteten. Just det. Intressant. Vi har en fråga från publiken. Julia. Jo, en fråga har kommit in. Den lyder så här, den är säkert till er alla, kan jag tänka mig. Vad anser ni att är nästa steg inom scenkonsten eller kulturbranschen som helhet för en jämlikare verklighet? Hörde ni alla? För en vadå verklighet? För en jämlikare verklighet. Hemligare. Ja. Bra fråga. Vem vill ta koppi på bollen? Det här är Alma till dig. Okej. Okay. Jag tänker faktiskt lite på det som vi sen måndagen talade om senast för en månad sen, om vem som får vara människa. Och då handlade det ganska mycket om representation. Eller det var egentligen, ja, det var det som samtalet handlade om, att vilka historier är det som berättas, vem berättar dem, hur ser de människorna ut, vilka människor har möjlighet att gå utbildningen, är utbildningen tillgänglig för människor, om det nu är så att det är teaterhögskolan som är ändå en sorts inkörsport. Så där är liksom jättemycket jobb som behöver göras och sen då på institutionerna att de faktiskt kan göra sådana beslut som gynnar omständigheterna för människor från olika bakgrund att komma in i olika positioner i hela huset och ha liksom lite längre bågar än bara ett projektkontrakt till exempel, utan kunna jobba i flera år. Och det också att den här representationen inte ska bara vara en.
och så har man liksom imagen fixad, utan det handlar ju om innehåll och en liksom genuin vilja till förändring och inte bara hur det ser ut. Så där liksom, jag hoppas att förändringen inom scenkonsten kommer att gå åt det hållet, att den kommer att breddas. Jag kan inte tillägga så mycket där. Jag tror att ja, jag håller helt med. Jag vet att du var i ett liknande samtal, Emilie, för en vecka sedan om ja. Representation i musikhuset, inte sant? Ja, och det där att diskutera med underrubriken rasism i klassisk musik. Och det där, vi talar mycket om det där tillgänglighet och om hurdana strukturer vi har. Klassisk musik är ju på många sätt kan ju ses som en sån här väldigt, väldigt exkluderande konstform emellanåt. Och det behöver den ju inte numera, nu för tiden bara, men liksom på något sätt är det nu i oss alla som jobbar med det att vi måste se till att det finns en bred tillgänglighet. Och där tror jag nog, jag tror kanske själv att det allra viktigaste vi har framför oss är det som man ser, i synnerhet när man får bort från Finland, att vi har ännu här, vi har en bred tillgänglighet för barn och ungdomar att komma in i konst- och kultursammanhang och att faktiskt ha en ganska jämställd möjlighet att ha musik som ett hobby eller någon annan konstform. Vi har den grundläggande konstundervisningen, men så fort man tar bort det där och liksom och att det blir ett sånt här val som föräldrar måste göra och som man måste satsa ordentliga liksom summor på, så att man måste kanske välja i familjen. Så fort det blir så blir det här bara en sak som bara når en den delen av befolkningen som har de medlen. Och det är liksom en sån sak som vi på alla sätt och vis måste kämpa emot i Finland. Och det gäller också skolväsendet. Alltså det att fast det är så otroligt fint med alla de här naturvetenskapliga ämnena, så sen är det ändå det där att vi ska lära oss kreativitet och vi ska lära oss problemlösning och vi har robotar som gör saker, så vi ska vara sådana här innovativa människor. Men samtidigt så måste man ju också lära sig någonstans, att de här konstämnena och allt det här som vi lär oss som har att göra med det här, att hur vi på något sätt uttrycker oss och hur vi just det här, springer all over the place, men till exempel just det här med maskulinitet, att man inte kan ge uttryck som man riktar det liksom utåt på något sätt i den här aggressionen. Så det här är just en sån här sak som när man kan få ett forum för att uttrycka sig själv via sen då skrivande eller ritande eller spelande eller skådespelande, så då har man genast en helt annan möjlighet att kommunicera med sin värld och hantera sina känslor och allt det här. Så det är en helt otroligt viktig sak. Okej, barnen först. Yes. Men vi andra sen. Ja. Anu? Jo, det är lätt att stämma in där som en förälder till en 8-åring att möjligheterna för barn att ha hobbyer är otroligt viktigt. Men jag tänker också på hela den här eländiga tiden då konst har varit på paus, alltså scenkonster och uppförande av levande konster. Konst har varit på paus, att hur ska vi ta oss ut ur det här? Hur ska kommuner och staten med de ekonomiska utmaningarna som vi har framför oss, hur kommer det att påverka alla samhällssektorer och huruvida alltså kommunala beslutsfattare, hur de ser på det livsnödvändiga med konst efter den här pausen. Jag måste säga att jag är ganska rädd. Jag är väldigt rädd med tanke på att det har varit så lätt för politikerna att på något sätt just stänga av hela den här sfären och sen samtidigt falla för all lobbyism gällande till exempel då restauranger. Så jag vill inte ha någon coronastrategidiskussion här, men jag tycker att det tyder på någonting som är att det finns stora risker. Vi får ju ibland nyheter om att okej, den och den staden stängde ner sin teater. Ingen teaterverksamhet längre eller museer. Det är ett så pass litet land med så lite folk att det finns liksom, vi behöver offentligt finansierad konstverksamhet på lokal nivå, på nationell nivå för att vi ska ha ett levande kulturliv. Det är jag orolig, måste jag säga. Ja,
Det är ju nog jätteallvarligt. Sen tänker jag sådär att nu så börjar de ju till exempel öppna upp i Tyskland, och då var det jättestora rubriker att konserthuset öppnas. Och det var så ljuvligt att det var en så stor rubrik, och man anar vad den där abstinensen som ligger bakom liksom handlar om, att den är helt enorm. Inte bara som utövande scenkonstnär så har jag abstinens, men jag har abstinens av att ta del av all möjlig form av kultur. Så jag hoppas att den här revanschen när vi väl får börja öppna på något sätt tar över ordentligt. Mm. Tack för en jättefin och viktig fråga. Ska vi gå vidare, Simon? Varsågod. Den rådande inställningen till kunskap är trög och maskinlik, och jag kallar den europatriarkalisk kunskap. Det är ett hierarkiskt kunskapssystem, propaganda grundat av europeiska överklassmän som stödjer deras världsbild och gör den allmängiltig. En förändring är möjlig. Till exempel har MeToo-rörelsen på ett grundläggande sätt ändrat på berättelsen om hur vi talar om sexuella trakasserier. Att tiga har förvandlats till tal och skam till anklagelser. Detta förändrar i sin del såväl individuella som politiska strukturer och betonar vikten av samtycke och kriminalisering av sexuellt våld. En liknande förändring av berättelse behövs i alla samhälleliga, ekonomiska och politiska förtryckande strukturer. Ja, nu lever vi kanske. Lever vi redan i en post-MeToo-era, eller är vi ännu mitt uppe i det? Vad säger ni? Jag tror nog vi är ännu mitt uppe i det ändå. Alltså på något sätt tänker jag att MeToo eran, Black Lives Matter, det är liksom nu som vi lever med de här sakerna. Det är nu vi också måste på något sätt nog också hålla fast vid det här uppvaknande och på något sätt inte heller släppa det för snabbt förbi, så att det inte blir en sån här, kommer ni ihåg då 2000, vad är det för det där, Weinstein-året, men oberoende, 17. Ja, 17, kommer ni ihåg då? Nej. Ja, det där att vi måste liksom själv hålla fast vid det, att det fortsätter och att det inte blir en sån där sak att de var nu inte jobbiga mer, att det där att vi gjorde ju den här jutton liksom. Mm. Och det är också fint att man påminner sig själv och varandra om att vi måste hålla uppe det. För att jag har ändå upplevt att det har kommit liksom svackor, att man har redan pratat om post-MeToo och att vi skulle vara där och sådär. Det hoppas jag att det inte stämmer. Hur upplever du att vår bransch har förändrats efter det? Kan du känna av? Ja, av det? Ja, jag kan nog känna av det. Man är liksom mycket större medvetenhet om gränser och om delvis också en öppnare dialog om de gränserna, vilket jag tycker är jättebra. Sen har det också förstås, ibland känner man liksom aktsamhet som är helt förståeligt. Men ja, framförallt en liksom ledigare vet jag inte, men en dialog om det i alla fall, vilket är jättebra. Och det känns, och tröskeln har blivit, upplever jag själv i alla fall, mycket mycket lägre till att säga till om det är någonting som inte känns bra. Mm. Jag upplever också en helt konkret förändring, att egentligen varje produktion jag har varit med om efter MeToo så har det varit en väldigt tydligt från ledarskapets sida att så här fungerar vi, och om det uppstår situationer så gör vi så här, och det kommer ett papper på hur, alltså med strategier hur man ska förebygga till exempel trakasserier eller mobbning, och en helt jättemycket större medvetenhet kring det där. Och jag har uppskattat jättemycket att det har kommit också från ledarskapets sida, en sån här arbetsmiljö skapar vi tillsammans, och det här är tolererat och det här är inte. Ja. Och det tycker jag faktiskt
har fortsatt. Jag har inte upplevt en svacka just där kanske. Nej, jag håller helt med. Och dessutom när man har fått det där pappret så har det även läst högt hela pappret. Inte så där bara att man får ett papper och så här står vår strategi och här är våra liksom spelregler. Men vi har även läst dem liksom. Just det, och det betyder att alla har hört samma sak. Ja. Och det är en jätteviktig skillnad kring det där att du läser någonting ensamt. Ja. Och sen, utan då kan man då tolka det tillsammans. Mm, precis. Ja. Hur är det med dig, Emily? Alltså, det låter helt jättefantastiskt. Att det där, jag faktiskt stiftar bekantskap här med just det här intimitetskoordinering i England. Det finns, jag vet inte om hon kanske till och med har jobbat med dig, den här Pia Rickman, som då jobbar med det både i England och i Finland. Och det var liksom för mig helt fascinerande att ta del i det via en diskussion med henne. Där var hon liksom helt enkelt förklara hur man gör upp sina spelregler. Och på något sätt liksom den där tanken att det är ju så där som det helt självklart måste vara. Men tänk att så har det inte varit. Och tänk hur på något sätt sårbart och på många sätt nog liksom ganska våldsamt det ändå mycket av det här skapande arbetet som görs också på andra sidor än på teatern, alltså dans och musik likväl. Att det där på något sätt nästan märkligt att det är nu först som det här händer. Och att det, här att det är verkligen en sån där otrolig sak när hon gick igenom de här. Och man funderar att, nej men, att är det här faktiskt någonting som att det krävs då tydligen en så här på något sätt omvälvande sak och det, liksom, det är liksom en skit det forsar fram därifrån någonstans men samtidigt är det helt jättebefriande när man liksom, när det sätts ord på det och det just som du säger finns ett papper som alla läser högt. Så det är ju helt underbart att jag ser nog att vi har otroligt stora möjligheter. Det här, min positivitet fortsätter men jag på något sätt tänker att det här rengör så mycket och det måste göra det så att kommande generationer kommer att ha mycket, mycket lättare att föra saker på tal. Och säkert redan nu, men det måste göra en förändring. Ja. Jag tänker också att det har haft en stor inverkan på ungdomar idag. Det finns ett språk. Det finns ord, det finns begrepp, det finns liksom förståelse för att gränser är en relevant fråga i alla sammanhang. Och det förstås innebär också att det kanske växer fram en tolerans för att hantera konfliktsituationer. För att väldigt mycket av det här har ju handlat om att det liksom... I brist på dessa på tydlighet vem som är vad innebär ledarskap, vilka liksom rättigheter och ansvar har var och en på en arbetsplats då det är en kreativ arbetsplats inom film eller teater eller så vidare, alltså att det har liksom gjorts gällande att det är arbetsplatser som alla andra till viss mån och att det är inte upp till var och en att på något sätt från tomma intet komma fram med krav eller någonting utan att de är på något sätt opersonliga och de kan åberopas. Så det är ju en jättestor förändring på väldigt kort tid. Men om man tänker på just så som ni sa, de som kommer in i de här diskussionerna, alltså växer, har vuxit och är nu unga, så för dem är det normalt, det är normaltillstånd, det är inte någonting nytt. Och det är där som det kommer att komma fler generationskrockar, det är ju helt klart, det är självklart, det är någonting som... Men det är Emily som tidigare talade om det här att när det händer förändringar så väcker det motstånd och det går för snabbt för många och det kommer att finnas de som vill om och om igen tala om att man har gått för långt, att nu får det räcka, att här ska vi liksom, att finns det ingen gräns på vad de andra vill ha och hur de vill stipulera hur jag ska bete mig eller på vilket sätt de ska begränsa min kreativitet eller mina fantasier eller någonting annat. Men att jag tror att vi kommer att bli bättre. Jag vill vara positiv här. Att jag tror att det kommer att vara enklare att ha jobbiga samtal
då man inte måste börja från ruta ett eller från noll, utan att det finns fler och fler som på något sätt är födda in i, uppvuxna in i den här, i det här tankesättet från unga år. Det jag märker också är att jag tycker att det finns en lägre och lägre tröskel att prata om det här också, att när den här första chocken på ett sätt har lagt sig, att också till exempel män kan uppleva att de kan prata om de här sakerna, och att det inte mer är så att det är bara kvinnorna som äger den här frågan nu, och jag ska inte säga någonting. Jag tycker att den har liksom gått nu förbi, att vi börjar liksom också föra mera samtal över könsgränserna. Mm. Att det här är allas vår fråga, vilka klimat vi bygger upp och hur vi liksom behandlar varandra och hur vi bemöter varandra. Och det är ju samma sak egentligen i frågan om representation, tänker jag. Att det är ju inte bara icke-vita som ska föra den kampen, utan det är ju allas vår kamp i hur konsten ska se ut, hur samhället ska se ut. Och inte bara de som är så att säga i offerposition där. Och där har vi liksom alla ett ansvar. Och jag tycker att den diskussionen börjar gå vidare på något sätt. Det är flera som tar del av den nu, som vågar ge sig in i debatten. Och kanske känner sig liksom respekterade också i det. Mm. Sån tanke. Simon, ska vi gå vidare? Varsågod. Även om det inte finns något positivt i den vita överhöghetens, imperialismens, elitismens eller patriarkatets strukturer, är berättelsen bakom den europatriarkaliska kunskapen inte enbart skadlig. Utan informationsanskaffningens tävlingslopp skulle vi inte ha uppnått en vetenskaplig och industriell revolution eller en kunskapsrevolution. Utan revolutionerna skulle upplysningstiden inte ha kommit, vilket i sin tur hade lett till att vi inte skulle ha skapat uppslagsverk, kartor, tåg, flygplan, universitet som de ser ut idag, eller en hel del andra institutioner som på sitt sätt förstärker människornas gemensamma upplevelse av livet. Den europatriarkaliska kunskapen har uppnått mycket, framförallt inom utvecklandet av rationellt tänkande och resonemang. Rationalitet och intellekt är begrepp som enträget borde försvaras, och jag vill därför betona att sinnenas kunskap inte ska överge induktion eller objektiv reflektion. Europatriarkalisk kunskap baserar sig ironiskt nog ändå inte på dess förespråkade rationella objektivitet. Denna konstruerade berättelse vrider sig skamlöst runt vithet och manlighet. Det är en berättelse som kamouflerar propaganda till kunskap. Den hjälper till att samla tillräckligt med förståelse om hur vi kunde få slut på krig, fattigdom och sjukdomar, men får ändå inte slut på dem. Kunskap borde skapa blomstrande, spännande och kloka samhällen, men europatriarkalisk kunskap skapar socialt, politiskt, psykologiskt och mentalt lidande. Och det är inte ett misstag. Så länge som det finns problem i samhället måste vi skaffa mera kunskap. Data, forskning, granskningar, analyser, expertpaneler, vetenskapliga publikationer och så vidare. Ju mer resurser den tekniska kunskapen kräver, desto starkare blir tanken om kunskapens tekniskhet. Europatriarkalisk kunskap tar, trots sin upplysthet, inte tag i mänskligt lidande. För slutet på detta lidande skulle betyda slutet på den europatriarkala kunskapens maktposition. Schablonen är tydlig. Så länge som man utnyttjar endast europatriarkalisk kunskap kommer resultatet av informationsanskaffningen att gynna samma tankemodell. Det enda sättet att ändra mänsklighetens riktning är att utmana den kunskap som används. Se kunskapen med hjälp av en ny och helande berättelse. Kunskap som en tom tavelduk. Om vi ändrar på den rådande berättelsen förändras allting. Därför stöds den rådande berättelsen av propaganda.
Det är en utmanande uppgift att besegra den europatriarkaliska kunskapen. För det behövs ett helt nytt sätt att tänka och vara i världen. Kunskap behöver förstås som ett kreativt, växande, utvecklande och medvetet konstverk och som handlingar inte något statiskt. Men just för sitt eget syfte är kunskap värt mödan. Tack Simon. Här finns säkert mycket man skulle kunna associera kring. Jag kommer att tänka på den här ena Jussi-nominerade filmregissören som jag har haft äran att få jobba med på senaste året, Saida Bergeroth, som hade en sån här fantastisk förmåga att ta liksom det som man kallar på finska för parviäly. Alltså att hon litar på gruppens kunnande och erfarenheter och kunde ta dem tillvara och samtidigt vara liksom stentuff och krävande i nivån vad det var hon och vi sökte tillsammans. Men på ett otroligt så här icke-auktoritivt sätt så ledde hon, alltså för mig var det liksom ett helt nytt ledarskap jag mötte där, som var icke-macho och inte behövde bevisa sig själv hela tiden. Och kunde liksom verkligen vara otroligt lyhörd för vad gruppen hade att ge, var och ens olika delar. Och summan av de delarna blev det vi höll på med, eller kvaliteten i det vi gjorde. Ja, så jag vill bara lyfta min hatt Saida, men just det där att när man också när man stöter på det, att man inte bara heller ser alltid problemen när man stöter på, utan också när någonting fungerar, att säga hej, vad var det som hände nu? Och det har jag inte märkt förut. Eller jag har inte en erfarenhet av det här på det här sättet. Att på något sätt försöka registrera också de sakerna. Det kommer jag att tänka på. Hur är det mer? Det som du beskriver låter som perfekt ledarskap. Det där som Saida gjorde, som du beskriver. Så där just borde det vara. Mm. Inte mera på något sätt den här tanken att man på något sätt kommer in uppifrån och liksom vet allting. Utan just det där att man har någon sorts förmåga att få människor att göra sitt bästa och att ge av sin kunskap till den där gemensamma helheten. Det är ju det som vi borde, det är väl det som vi borde sträva efter, att vårt samhälle också skulle vara, att alla skulle få vara delaktiga och ge av det de har och att det också skulle tas emot på något sätt liksom verkligen och värderas och ses liksom så där, att det där. Det låter som ni har haft en perfekt arbetsgemenskap. Ja, det hände. Jag tänkte, det syns också på resultatet. Oj, ja. Nej, men det var någonting som klickade där. Men jag tror inte alls att det var bara en slump, utan det är ju förstås jättemycket kunnande och erfarenhet som ligger bakom. Det som ni talade om tidigare, också självsäkerhet och en trygghet. Att kunna avstå från att bevisa sin auktoritet. Den finns där, självklart. Jag tror att det kan vara ganska svårt att liksom bemästra den sortens ledarskap. Bara från mina egna erfarenheter så har jag det som du beskriver med Saida, så har jag upplevt att jag också har fått uppleva några gånger, vilket har varit helt underbart. Men jag tror att det är liksom, jag tror inte att det är hemskt lätt att komma dit. Jag tror att det kräver väldigt mycket. Det kräver liksom jättestor självinsikt av ledaren, men också på något sätt att lyckas skapa sådana förhållanden för hela arbetsgruppen att de är så öppna som möjligt och kan liksom erbjuda det bästa de har att erbjuda. Och när det väl händer är det ju det bästa som finns. Men jag tror att det inte, jag har aldrig jobbat som arbetsledare själv, men jag kan bara tänka mig att det är inte lättaste och det får man faktiskt kämpa för att lyckas med. Däremot har säkert vi som skådespelare mycket erfarenheter av andras ledarskap. Mm, precis. Ja. Vända på. Ja, ja. Ja, jag pratar ur det perspektivet. Ja. Vad säger jag, du som har så mycket ledarskapserfarenhet, Emily? Oj, det är nog alltså det där. Kanske det jag skulle vilja säga är det att de människorna som låter andra vara såna som de är och som inte det där
på något sätt försöka forma andra, utan just en sån här insikt som vissa starka kvinnor någon gång har sagt åt mig, sån här, som att det gör inte något, att det där, att vet du, sen när du är 50 så kommer du inte ihåg det här, eller när du dör så kommer du aldrig att det liksom att allt sånt här som kanske är det där pinsamt och jobbigt och sånt, just om man tänker på sig själv i någon sorts sån där position där vad man kan få liksom be människor göra saker eller påverka saker, att man skulle våga vara modig och så där frikostig på något sätt, och sen att man skulle våga, om andra är det, att man skulle våga ta emot det och inte vara så där att nej men herregud vad pinsamt nu liksom. Jag vet ni det här att man skulle låta känslorna leva mera i det där, en sån här gemenskap, och kvinnor emellan, att vi kvinnor inte skulle vara de som dissar varandra och säger att nej men sånt som man gör jättelätt, att man sitter och tittar på TV och säger man vilken löjlig röst eller vet ni, någonting sånt här liksom, att man är ofta ganska tidigt ute själv där och det där buckla på andra när man egentligen skulle kunna använda sin energi till att lyfta upp andra. Att det där är en sån här, jag tycker att jag hela tiden kämpar med det där själv, att hur jag liksom skulle kunna se det bästa i alla, och sen skulle jag samtidigt förstås vilja att de skulle också sen kunna se det i mig. Att liksom man skulle tänka att de allra flesta av oss så kommer ju hit med jättemycket vilja att göra gott och göra samarbete, och sånt att jättefå av oss tror jag är födda med någon sån här evil streak, att nu ska vi nog se till att allt blir riktigt jävligt för andra. Så på något sätt liksom att tänka gott om varandra, så är kanske en sån här kärna i det som jag hoppas ska vara mitt ledarskaps legacy någon gång sen. Mm. Oj, det här är ett jättepampigt. Nej, jag får underbart. Exakt så. Vill du Anu tillägga något? Nej, det är bra. Det var väldigt klokt. Men jag upplever också att nu kommer jag in på er positivitetsvåg här, att vi är inne i en sån tid, så upplever jag det, att kvinnor faktiskt har börjat dissa varandra mindre. Att vi är inne i det, att vi ska faktiskt lyfta upp varandra. Och det att din framgång är inte bort från mig och utan det faktum att din framgång hjälper även mig. Mm. Och det är någonting som jag upplever ganska starkt. Jag tänker bara på med mina kvinnliga kollegor inom vår bransch, att jag tycker att vi liksom glädjas för varandras framgång och vi också peppar varandra, och jag vet inte om det är också nu igen jag i mitt huvud, men så känns det, och jag hoppas att jag också kan vara den här peppande personen, för jag upplever att jag får mycket pepp från andra. Så att jag tror att liksom vi är på gång här. Mm. Yes. Och det blir ju ringar på vattnet. Jag tänker också på någon som Michelle Obama till exempel. Jag är helt junkie på att lyssna på hennes podcast nu på Spotify till exempel. Här gör jag en skamlös reklam för mig. Jag gjorde den. Men just där pratar hon jättemycket om liksom nätverk, om mentorskap, om att lyfta varandra. Och hon och Barack har liksom i det första avsnittet talade om ansvaret för community och hur man skapar en bättre värld, och att det var och ens ansvar i den här lilla myrstacken att bygga den så fint som möjligt, och så sprider det där sig, de där goda krafterna. Och jag på något sätt vill tro på att världen kan fungera just så, men det kräver också någonting av var och en av oss. Mm. Eller också Harry och Meghan har sagt att service is for everyone, trots att de nu har skapat skandal, så de har framhållit att tjäna till community är det som gäller för var och en, så det är väl filosofi för som funkar. Och där skulle det vara viktigt för oss att inte hålla på och dissa människor, som jag menar, just när man nu förstår som här, som just hemkommen från Storbritannien, så funderar man över hur mycket energi människor kan satsa på att häckla kvinnor som är i det offentliga, alltså till exempel, vilket ju också nu vi ser hos våra politiker i Finland och så vidare, kvinnliga politiker får utstå en hel del liksom, och det är mycket med deras fysiska uttryck och med allting vad de säger och hur de uttrycker sig, så att vi inte själv skulle sen ta del i det där, utan kanske vi idag kan nu här bestämma att vi åtminstone inte ska liksom, att man inte ska
bry sig om sånt, utan tänka att på vilket sätt kan jag se det positiva i det här. Det är klart man får vara kritisk till en massa saker, men man behöver inte vara kritisk till det att någon människa vill vara på en framstående position och göra en skillnad i samhället. För det är ju en helt otroligt stort offer när människan gör, som till exempel ger sig in i politiken eller ger sig in i det här servicearbetet som de gör. Och då borde man på något sätt också tänka sig att den sidan måste man ju uppskatta också om man inte skulle alltid ha samma åsikter. Men det är ju en annan sak. Och kritisk kan man väl vara så länge man är konstruktiv på något sätt. Det är ju lätt att dissa. Ja. Det är lättare att vara det där, liksom lite negativ och sådär. Det, är liksom, det blir på något sätt sådär, det är sådär comfort zone. Det är liksom lite svårt att vara sådär uppskattande ibland, för att man kanske också lite lämnar ut sig själv också där. Så det. Ville du, Anu, säga något? Nej, jag tänkte på det som Tuuli sa tidigare om sociala medier, att det är mycket otrevliga saker och hat och just misogyni har gynnats av de här digitala plattformar, men samtidigt också våra intervjuer med skådespelare har framhållit det här, att det här pepp som man kan få från andra och att man vill vara en del av community och man vill vara en del av, liksom man kanske via sociala medier också bildar sig en uppfattning om en liksom värld som är vänlig, liksom potentiell arbetsgemenskap, kollegialitet som sträcker sig över bara vänskapsgränser eller närmaste medarbetare, utan att det liksom skapar just en mer positiv och stödjande arbetsgemenskap. Så jag tycker nog att det syns också på sociala medier lika tydligt som de här negativa trenderna, att de här plattformarna, där är det mycket beröm, det är mycket god vilja och mycket, mycket, mycket liksom snälla blickar också, och inte bara negativ tal. Så att gällande alltså de här digitala jättar, så är det både positivt och negativt samtidigt. Ja. Nu måste vi tyvärr snart börja avsluta. Vi ska nu höra Simon läsa ett sista avsnitt. Och sen tänker jag fråga er om ni med tre ord skulle beskriva en drömvärld. Eftersom vi har teman drömmar om en bättre värld, så får ni fundera på det. Men varsågod, Simon. Först vill jag backa tillbaka till det förra, för det var en mening där som jag läste fel. Och det här är viktiga saker, så jag tycker att jag vill bra åtgärda mitt misstag. Fint. Kunskap behöver förstås som ett kreativt, växande, utvecklande och medvetet konstverk och som handlingar, inte något statiskt. Och så det sista. Ju mer vi ser på kunskap som ett ekosystem som speglar sammanhangen mellan allt och som blomstrar när människornas förhållanden blomstrar, vare sig de är förhållanden till sanningar, naturen eller andra människor, desto mer vidgas världen. Ju mer människorna hänger sig till det sinnliga, desto bättre kan vi identifiera de politiska, ekonomiska, kulturella och sociala förändringarna som behövs. Vi har aldrig förut trott att kunskap kan framhäva det bästa i människan. Och människor har aldrig varit särskilt goda mot varandra, för att inte tala om sig själva eller miljön. Att förstå denna sanning är nyckeln till verklig förändring. Den ekonomiska, vetenskapliga och teknologiska utvecklingen har förstås varit enorm. Men utan en liknande psykologisk och social utveckling förblir vi i nuläget. En resa mot miljökatastrof och likaså politisk och samhällelig katastrof i oberäknelig utsträckning. En ny uppfattning av kunskap skulle leda oss i en ny riktning och upplysa oss både på insidan och på utsidan. En uppfattning där förståelsen inte endast skulle styras av hierarkier, index och mätbarhet, utan också av oförutsägbarhet och av det inre. Alltså saker som hör till det omätbara. Det låter kanske orealistiskt att människor skulle kunna gestalta kunskap på samma allmängiltiga vis, men ingenting som låter realistiskt har någonsin förändrat gamla strukturer.
precis som den revolutionära Angela Davis sa, vi måste bete oss som om vi kunde förändra världen radikalt. Och det måste vi göra hela tiden. När allt kommer omkring kan vi inte uppnå jämställdhet om vi inte är subjekt, aktörer. Och vi kan inte bli aktörer om vi bevarar den eurocentriska och maskulina kunskapsuppfattningen. Tack så mycket, Simon. Tack. Det finns en lite intressant trivia här för Tuuli har nämligen gestaltat just denna Angela Davis på scen här i höstas. Så jag tror att du kommer att återkomma i hennes gestalt. Precis, ja. Jag ska faktiskt nu i veckan repetera upp pjäsen på nytt och vi ska ha 6 streamade föreställningar. Just det, när är de då? Ungefär. Hjälp. I slutet på mars, alltså kring 23 har vi första, tror jag. Men ja. KK-teater, där deras stream kan ni se. Ja. Se den. Men om jag nu frågar ännu, 3 ord, hur ser er drömvärld ut? Okej, ska jag börja? Börja. För det första, pandemifri. Sen tänker jag empatiskare. Mer empatisk, det är flera ord. Hjälp. Det räcker med 2. Jag nöjer mig med de 2. Ja. Jag ska vara mångfaldig, öppen och snäll. Jag tänkte på 3 E. Ekologisk, etisk och estetisk. Jag har också ekologi på min lista. Ekologisk och empatisk och öppen. Det önskar jag mig och drömmer om. Jag vill tacka er så jättemycket allihopa. Tuuli Heinonen, Emelie Gardberg, Anu Koivunen och Simon Heger som har läst högt ur Minna Salamis text. Stort tack också till Svenska Teatern och personalen här på teatern med Emma Meter och Eetu Pöysti som... i spetsen. Och tack Jonas Runeberg för de här underbara bubblorna. Och stort tack bästa publik för ert sällskap ikväll. Allt gott och sköt om er och hålls friska och så ses vi snart igen. Tack. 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 Yeah.